Glab konstaterar att sånt som avancerad teknologi, vapenmakt och politiskt system inte spelar någon roll. Alla civilisationer går samma öde till mötes enligt honom. Och det är... Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och kämpar mot den politiska dårskapen. Det är jobbigt men angeläget. Välkommen till min kanal, nu fan räcker det! Idag ska jag bli djupsinnig. Är västerlandet förutbestämt att gå under i sin nuvarande form och övergå i något annat? Jag ska peka på 9 kusliga omständigheter som faktiskt tyder på det. I en video som jag la ut nyligen sammanfattade jag Douglas Murrays bok Kriget mot väst. Den handlar om hur hela västvärlden är under attack. Men det allra intressantaste som Murray tar upp är hur vi svarar på attacken. Inte genom att försvara oss, nej, utan genom att spotta på oss själva, ta våra fienders parti och hjälpa dem att bekämpa oss. Det är ett självskadebeteende av monumentala dimensioner. Västerlandet har inte bara tappat kämpaandan utan även, vilket är ännu värre, tappat självkänslan. Hur har det kunnat bli så här? Ja, det finns olika förklaringsmodeller i omlopp bland dissidenter som ju är de enda som överhuvudtaget ser och diskuterar det här problemet. Etablissemanget gör det inte, vilket är ännu ett exempel på den låga nivån på deras analys och politiska ledarskap. En hel del dissidenter skyller helt enkelt självskadebeteendet på vänstern. Andra på globalismen med World Economic Forum och vissa namngivna miljardärer i spetsen. Du har säkert hört namnen Klaus Schwab, George Soros och Bill Gates. Några ser EU som boven, andra skyller på en feminism som har spårat ur. Oavsett orsak är det uppenbart att vi nu lever i ett starkt dekadent samhälle. Med en förkärlek för att lägga en enorm energi på trams. På samma gång som vi avvecklar viktiga delar av det som en gång byggde vår framgång. Vi i västerlandet fyller i rasande takt våra länder med inkompatibla invandrare från främmande kulturer i tredje världen. Samtidigt som vi med klimathysterin monterar ner infrastrukturen för det industrisamhälle som har byggt vårt välstånd. Och med den aggressiva feminismen som vårt etablissemang hyllar sår vi splitt mellan könen och bekämpar manlighet och kvinnlighet i sina traditionella framgångsbringande former. Ytterligare ett inslag i dekadensen är att vi har börjat skaffa så få barn att befolkningen inte reproducerar sig själv. Vilket förstås är katastrofalt på sikt. Jag nämnde nyss några åsikter om tänkbara orsaker till dekadensen som är omlopp bland dissidenter. Men räcker verkligen de företeelserna för att förklara vår tids monumentala galenskap? Och även om så är fallet, varför har de här destruktiva företeelserna överhuvudtaget dykt upp? Och varför kommer alltihop nu, slag i slag, mer eller mindre på samma gång? Har du funderat på det? Finns det något djupare som ligger bakom? I min kanal har jag tidigare varit inne på att det finns historiker och filosofer som menar att civilisationer är som levande organismer. Att de redan vid sin födelse bär på fröet till sin framtida död. Tänk om det är så och att den västerländska civilisationen helt enkelt ligger på dödsbädden. Några kända förespråkare för den här teorin har varit den tyska filosofen Oswald Spengler, den brittiska historikern Arnold J. Toynbee och den likaså brittiska militären, historikern och författaren Sir John Bagot Glubb. Idag ska jag ta upp den sistnämndas forskningsresultat. Glubb studerade 11 civilisationer, eller imperier, 2 ord han använder för samma sak. Man skulle också kunna säga högkulturer, riken eller stora nationer. Han börjar med det assyriska riket, följt av det persiska riket, som båda existerade ett antal 100 år före Kristus. Sen arbetar han sig fram genom ytterligare 9 stora riken fram till i stort sett nutid.
Sir John Bagot Glubb studerade vilken karaktär rikerna hade under sin uppgång, sin storhetstid, sin nedgångsfas och sitt fall. För alla har fallit. Han undersökte vad som utmärkte tidsandan och befolkningens värderingar, prioriteringar och människors beteende i de olika faserna av respektive rikes liv. Och han fann samma mönster hos alla 11 riken han studerade. Glubb konstaterar att sånt som avancerad teknologi, vapenmakt och politiskt system inte spelar någon roll. Alla civilisationer går samma öde till mötes enligt honom, och det är undergång. Undergång betyder inte att människorna i respektive bokstavligen dör, utan att riket tappar sin storhet och ledande roll och att invånarna tappar sitt välstånd. En annan central observation som Sir John Bagot Glubb gör är att alla civilisationer har ungefär samma livslängd. De lever i runda slängar i 250 år, skriver han. Den klassiska cykeln värva, ärva och fördärva, som brukar sägas gå på 3 generationer när det gäller människors privata rikedom, går alltså på 10 generationer när det gäller stora riken. Om du uppskattar det jag gör, så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta kämpa mot den politiska dårskapen, och du bidrar till den kampen. Jag vill rikta ett jättetack till de vänliga människor som stödjer min kanal. Enligt Glubb föds ett rike med en enorm viljekraft och kämpaanda hos befolkningen. Ingenting är omöjligt i början. Det är vad han kallar pionjärtiden, ett nytt rikes första fas. Se på hur nybyggare från Europa under enorma vedermödor omvandlade Nordamerikas farliga och ogästvänliga vildmark till bördig, rik jordbruksbygd. Efter pionjärtiden går ett nytt rike sedan i tur och ordning igenom handelns tid, välståndets tid och intellektets tid enligt Glubb. Rikedom byggs, folk får det allt bättre. Men samtidigt minskar successivt kämpaandan och pliktkänslan. Istället ökar intresset allt mer för ytliga saker, flärd och trams. Gradvis övergår så intellektets tid i den sista fasen för en civilisation, som Sir John Bagot Glubb har döpt till dekadensens tid. Jag har läst en förhandsversion av hans bok från 1978 med titeln The Fate of Empires and Search for Survival. Den finns som gratis pdf på 26 sidor. Du kan lätt googla fram den. Jag har också haft hjälp av en analys som samhällsdebattören och författaren Gunnar Sandelin har gjort av det här. Nu ska jag berätta vad som utmärkte dekadensens tid i alla 11 stora civilisationer som Glubb har studerat. Var uppmärksam på om du noterar några likheter med Sverige av idag. 1. Pliktkänslan med en vilja att uppoffra sig själv för helheten har försvunnit. 2. Alla lever i nuet med fullt fokus på kortsiktig livsnjutning. 3. De som hyllas är personer med ytlig verksamhet som artister, kändisar och sportstjärnor. 4. Sexualmoralen är lössläppt. 5. Kvinnor kommer på bred front på höga samhällspositioner. 6. Det blir en omfattande filantropi mot utgrupper. Det innebär att hjälpa och ta hand om människor som hör till andra grupper än det egna folket. 7. Främlingar invaderar storstäderna. 8. På den politiska arenan övergår det som har varit rivalitet mellan olika politiska grupper i öppet hat. 9. Den styrande eliten förstår inte riktigt vad som håller på att hända, för den lever som i en bubbla. Ja du, där satt den. Visst stämmer allt in på Sverige år 2024. Och det stämmer nog lika väl in på de flesta västerländska länder. De här företeelserna utmärkte alltså det sista steget innan respektive civilisation gick under. Är det kusligt
Eller är det kusligt? Det är viktigt att notera att civilisationerna enligt Sir John Bagot Glubb alltså går under av interna faktorer, av inre röta. Även den brittiska historikern Arnold J. Toynbee säger det. I sitt stora verk A Study of History har han skrivit: civilisationer dör av självmord, inte av mord. På senare tid har jag ofta tänkt att Sverige verkligen befinner sig mitt i ett utdraget självmordsprojekt. Som jag redan har antytt är det ett intressant tankeexperiment att betrakta den kultur och de länder som vi kollektivt kallar västerlandet som en civilisation i Glubbs bemärkelse. I så fall, när föddes då västerlandet? När började pionjärtiden för oss? I mitten eller slutet på 1700-talet skulle jag säga, för då kom ett antal avgörande förändringar som definierar västerlandet. Då kom upplysningen där förnuft ersatte vidskeplighet. Man gjorde stora vetenskapliga genombrott och tekniska framsteg. Ångmaskinen uppfanns och den triggade igång hela den industriella revolutionen. Järnvägar började byggas, vilket revolutionerade resande och transporter. I Frankrike gjorde folket revolution, avrättade kungen och införde republik. I USA föddes världens första demokrati av modernt snitt. Och även de kastade ut en kung, den engelska. Sverige fick som första land i världen lagstiftning om tryckfrihet. Allt det här hände ungefär samtidigt. Snacka om förändringstid. Då föddes västerlandet, menar jag. Om man tillämpar Glubbs tes att civilisationer lever i 250 år, ja, ungefär. När kan man då förvänta sig att västerlandet faller? Mer eller mindre nu? Eller snart i alla fall. Det är bara att räkna. Jag påstår inte att så kommer att ske. Men nog är det fascinerande hur väl Sir John Bagot Glubbs beskrivning av dekadensens tid stämmer överens med vad vi nu dagligen kan observera i vår omgivning. Om den västerländska civilisationen verkligen går under, vad kommer då istället? Ja, muslimerna tar över, säger kanske många som tittar på min kanal. Det är ju tänkbart, visst. Men man ska ha i bakhuvudet att historien ofta inte utvecklar sig som förväntat utan tar oväntade vändningar. Se på hur Sovjetunionen plötsligt upplöstes på bara några år till exempel. Jag trodde aldrig jag skulle få uppleva det i min livstid. Om du har några tankar om västerlandets kommande öde, huruvida vi går under eller inte och vad som kommer istället i så fall, så skriv gärna en kommentar om det till denna video. Som sagt, om du uppskattar det jag gör så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta kämpa mot den politiska dårskapen och du bidrar till den kampen. Jag vill rikta ett jättetack till de vänliga människor som stödjer min kanal. Ha det gott, vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det.